Vi ska nu läsa uppgift 8.4 i läroboken. En hylsa av stål ska pressas på en massiv axel, också av stål. Till vårt förfogande har vi en press som maximalt kan ge 80 kN. Hylsans maximala spänning får uppgå till 60 megapascal och då är det ringledspänning, alltså fi-spänningen. Och i A ska vi sedan bestämma vilket grepp ska man välja. B, hur lång sträcka L kan man pressa på hylsan med den tillgängliga kraft man har, eller pressen. Hur stort vridande moment behöver man lägga på för att tillsammans med F pressa upp hylsan dubbelt så lång sträcka. Vi förutsätter att hylsan är lång. Då, vi börjar med A. Vi ska då bestämma greppet. För att bestämma greppet så måste vi bestämma det maximala trycket vi får ha mellan axel och nav. Och det maximala trycket ger då en maximal ringledsspänning. Så det är den vägen vi måste gå. Vi tar fram spänningen här som vi vet är 160, får vara max 160 megapascal. Vi sätter in detta, löser ut det trycket det får vara för att ge den spänningen. Så vi tittar här på denna formen. Och i den formen så får vi identifiera vad A och B är. A i formen är radie. Så A är 30 millimeter. B är 40 millimeter. Och vilken radie ska vi titta på? Ska vi titta på radien 30 eller radien 40? Då har vi ringledsspänningen här nere. Och för att få den så stor som möjligt så får vi titta på en så liten radie som möjligt. Så här får vi stoppa in 30 då. Och då sätter vi in 160 megapascal eller newton per kvadratmillimeter som är samma sak. Vi sätter in vårt tryck. 30 kvadrat delat på 40 kvadrat minus 30 kvadrat. 1 plus 40 genom 30 i kvadrat. Slut parentes. Löser vi ut detta så får vi ett tryck som är lika med 44,8 megapascal. Då kan vi gå på och räkna ut vårt grepp. I formelbladet så finns det också en ekvation för greppet där vi har tryck B, C och A. Då får vi se till att vi sätter in rätt indata här då. Överföra B, A, B och C till våra mått. A är innerdiametern, innerradien. Nu ska vi se. Alltså A är den innersta radien, B är radien mellan axel och nav och C är ytterradie. Så, då är vi tillbaka. Så B var ju 30 mm och C är då 40 mm. Då bestämmer vi greppet genom att stoppa in data. 4 gånger trycket 44,8 gånger 30 upphöjt till 3 delat på 210 gånger 10 upphöjt till 3. 40 upphöjt till 2 delat på 40 upphöjt till 2 minus 30 upphöjt till 2 delat på 30 upphöjt till 2. Där har vi själva det uttrycket. Knappar vi in där så får vi ut svaret i millimeter. För jag har stoppat in millimeter megapascal på trycket. Megapascal är samma sak som newton per kvadratmillimeter.
Och svaret blir 0,0585 millimeter. Grepp brukar vi ange i enheten mikrometer. I och med att det är lite mindre mått. Så det är svaret på A. B. Då ska vi bestämma hur lång sträcka L kan man pressa in hylsan med tillgänglig kraft. Den tillgängliga kraften måste vara lika med den tillgängliga friktionskraften i förbandet. Och friktionskraften är ju trycket gånger mantelarean, som då är d pi omkretsen gånger L, där har vi mantelytan, och sen gånger friktionstalet. Och då ger det oss, om vi bryter ut L, får vi 80 gånger 10 upphöjt till 3, 0,3, 44,8 gånger 60 gånger pi är lika med 31,6 millimeter. Så långt in kan vi trycka in navet på axeln utan med den kraften vi har tillgänglig. Då har vi övervunnit den tillgängliga friktionskraften mellan axel och nav som byggs upp successivt. Slutligen ska vi bestämma vilket vridmoment vi måste lägga på för att kunna trycka in den dubbla sträckan. Då blir ju L-max blir den dubbla sträckan är 63,2 mm. Då dubblade jag det vi räknade ut här innan. Den max tillgängliga friktionskraften är som jag sa innan friktionstalet 0,3 gånger trycket 44,8 gånger diametern som var 60 gånger pi, då hade vi omkretsen, gånger längden 63,2. Då får vi 160 kilonewton, vilket var ganska självklart, för att ska vi trycka in det dubbelt så långt så måste vi använda dubbelt så stor kraft. Så att det här hade man ju bara kunnat säga också, att ja, ska vi trycka in den dubbelt så långt så måste vi trycka med dubbla kraften. Men nu har vi inte den kraften, utan då måste vi lägga på ett vridande moment för att få in den, och då måste den totala kraften bli 160. Så när vi trycker in den så trycker vi med 80 kilonewton. Vi måste ha en resulterande kraft på 160 kilonewton. Det innebär att vi får en tangentiell, en ringledskomponent här, Ft kan vi kalla den, som vi måste räkna ut. Och det gör vi ju lätt med Pythagoras satser. 160 i kvadrat minus 80 i kvadrat roten ur detta. Och då måste vi skapa oss 138,6 kilonewton i ringledskraft. Och den får vi genom att vrida. När vi vrider med en viss hävarm, vi lägger på ett moment och sen har vi hävarmen upp till kraften som då tar upp detta moment. Så momentet är då 138,6 gånger 10 upphöjt till 3 och sen gånger 60 genom 2. Det är ju hävarmen från centrum på axeln ut till mellan nav och axel. Och då får vi 4155 newtonmeter. Det var precis att det fick plats här. Så att det är lösningen på tal 8,4. Och jag kan väl även kommentera här att det verkar vara fel i facit enligt mig och enligt läraren föregående år.